raka spåret in. Och då är det Djurgårdens andra numerära överläge i matchen. Här kommer Ragnarsson. Ragnarsson kan avsluta själv i mål! Oj, vad vackert. Vilket mål av Ragnarsson! Och vad snyggt han gör det! Han gör det bra, men det var precis som Thomas var inne på förra perioden. Man lämnar hela mittzon öppen och får man den där ytan att bestämma sig långt innan vad man ska göra, så står backen helt still på blålinjen. Det är inget svårt att gå runt. Sen är det ett fantastiskt bra avslut också i och för sig.